Jag tror att man måste vara modig i livet för att komma någonstans. Man måste våga satsa och pröva nya saker och kämpa för det man vill. Jag är en snart 60-årig arbetande fembarnsmor som är fastighetsmäklare. Jag är född i Japan, hästintresserad, djurmänniska. I Stockholm är det hektiskt, det är jobb och visningar och kunder. Och det är tufft där, det är en tuff värld. Ja, men jag älskar landet och har alltid drömt om att få bygga en hästgård. Det här känner jag bara att ja, det blir ett lugn när man kommer hit. Jag kastar av mig min lilla kavaj och mina klackar och tar på mig mina ridkläder och springer ut till hästarna i stallet. Det är helt underbart. Jag älskar mina hästar. Alltså jag tror att det är den här relationen du får med ett djur. Så att jag kommer alltid rida islandshäst. Jag var ju ganska okunnig. Jag har ju aldrig gjort det här förut. Så jag fick otroligt bra... Jag fick hjälp och stöd och med läktaren och sargen och belysning och dörrar och underlag. De var väldigt proffsiga. De kunde det där. Framförallt så har de varit jättetrevliga kontakten hela tiden när man har ringt. Man har nästan blivit lite kompis med killarna där. Det här har ju varit en livsdröm att få bygga en hästgård. Att man ska kunna komma till Sandar och rida på islandshästar och att vi kan ha kurser här och vara med våra härliga hästar.